Nu när det finns så mycket äpplen så tycker jag självklart att man ska ta hand om dem. Eftersom jag bakar så ska jag göra en äppelpaj. Och det är väl i alla fall en av sakerna som de flesta har bakat. I alla fall om man har bakat, då har man gjort äppelpaj någon gång. Ofta så när jag blir bjuden på äppelpaj så får jag en sån tunn fin sak. Idag ska jag göra en liten grov, riktigt stor, mycket stora äppelbitar och ganska mycket smak på det framförallt. Jag ska inte säga att äpplen är smaklösa, men äpplen är äpplen liksom. Det händer inte så mycket mer. Och det som jag tänker direkt på när man pratar om äpplen, det är ju kanel. Det ska jag inte använda, utan jag ska använda lite mer åt lakritshållet. Så att, jag ska släppa mina äpplen här och så ska jag göra ett litet eget kryddsocker. Och i det så ska jag ha stjärnanis, kardemumma och fänkål. Det här är ju det att jag tycker de här kryddorna är extremt bra i bakning. Eller i dessert. För att det är så pass mycket smak på det. Så har man då en sån här sak som äppelpaj som är neutral i smak så behövs det. Och sen ska jag mixa ner det här och då använder jag jag använder råsocker. Råsocker brukar vara lite grövre i kristallerna. Och det är faktiskt väldigt bra till när man kör ner hela kryddor så behöver det vara ett grövre socker som slipar ner. Så det blir som ett slipmedel. Medan det mixas ner och blir finare så bryter sockret ner själva kryddorna. Och då gillar jag råsocker framförallt. Nu ska jag använda ett ganska ljust råsocker som är rätt snäll i smaken också. Nu brukar jag faktiskt se att ju mörkare sockret är, ju klumpigare blir det och ju finare är det. Så att det här är stora kristaller på. Sådär. Så att jag har i kardemumma, den ser faktiskt ut. Det finns vit och grön och svart. Och nu använder jag grön, det är väl den som är vanligast. Jag bryr mig inte om att skala de här utan jag ska ner alltihop. Och så stjärnanis. Stjärnanis är i bakning en favoritkrydda. När det gäller matbröd så är spiskummin, men i lite sötare saker så är stjärnanis klockrent. Och kör ner hela också. För att vara ärlig så kanske man ska göra det här någon gång och använda en kraftig mixer, för man kan köra sönder knivarna lite väl, men det kan det vara värt. Och så fänkål, hela fänkålsfrön. Det är kanske någonting man förknippar med typ siktkaka, eller man brukar smaksätta tunnbröd med det, så att här gör vi inte alls det, vi kör ner i äpplena. En liten kvarn här, kanske får köra i två omgångar. Se. Har man inte det här råsocker så funkar strösocker hur bra som helst också. Men som sagt, lite större kristaller, lite bättre slipförmåga. Och så... Sådär. Nu kan jag välja att ha, antingen så har jag som där, eller så siktigare. Siktigare, då kanske man skulle ha till så här, avslutning på en varm choklad, man strör över lite kryddsocker, eller på en dessert man kanske har i en crème brûlée. Då vill man inte ha de här flagorna, utan man vill ha den rent. Så att, då siktar man i en vanlig sikt. Men som jag ska ha det här i en äppelkaka som ska gå ganska länge, så tycker jag det är schysst att ha lite bitar av det. Där. Jag vänder på den här för att det brukar fastna i botten, så därför snurrar jag lite på den. Så där. Kör man det här sockret för länge, då brukar det faktiskt klumpas lite, så det blir lite fukt i det. För kryddorna kan vara lite fuktiga. Så att, precis så att det går ihop sig.
Så där. Det här funkar hur bra som helst att spara. Det är bara ner med en plastpåse och så knyter igen och så tar man det när man behöver det. Smaksätta lite glass med till exempel. Lite vaniljglass. Rör runt lite med kanske lite jordgubbar och så ner med ett kryddsocker. Någonting man definitivt ska använda till. Man gör vanliga småkakor i princip, vilket recept man känner för, som är också neutralt, och så smaksätt med det här. Så folk kommer inte riktigt förstå varför smakar som det gör. Och det är väl rätt skönt. Så där. Har sockret, jag kan förstå där. Så ska jag göra en liten topping, för jag har en äppelkaka som står, för den behöver stå ganska länge, den här äppelkakan. Så att jag ska göra en mördeg. Och då behöver jag smör. Och så behöver jag vetemjöl. Det har vi där. Och jag kan ta ut, jag ska ha digestivkex lite senare. Och så ska jag ha havregryn också. Sådär. De där återkommer jag till sen. Och sådär. Mördeg, ja, det brukar jag säga, det är en enkel 1-2-3-deg, så att man har tre delar mjöl, två delar smör och en del socker, så att det är jätteenkelt. I det här läget så vill jag verkligen ha kallt smör, för jag ska göra som ett litet strössel som är klumpigt. Ska inte gå ihop sig till en riktig deg. Och det är av att det kommer att se lite finare ut, och sen så smör kommer smälta ner i den här äppelkakan så det blir mycket fett och bra i. Så då kör vi ner det här. Det som händer också är när kryddorna går in i ugnen så blir de lite rostade när de ligger på ytan, så att de kommer fram ännu bättre i smak. Sådär. Så ska jag ta universalverktygen. Det tvättar du rena, självklart. Ja. Så trycker man bara sönder det här så att det blir små smörklumpar och inte blir en deg. Skulle det bli en deg om man kör det här med en degblandare, så frys den och så river man den på rivjärn på den grövsta sidan. Det blir inte riktigt likadant, men det är helt okej. Okay. Ser. Nu har min äppelkaka fått stå lite. Jag ska knåla lite till. Den har stått nästan en halvtimme då. Och det här kommer jag återkomma till, så ni får se hur jag har gjort den. Nu ser den här väldigt mörk ut, men eftersom jag ska tillsätta det här strösslet som inte är färdigblandat, så kommer det smälta över, så att det här lilla brända som man kanske upplever, det kommer bli rätt knäckig smak på. Sådär, och sen så i den här lilla äppelkakan så kommer jag använda digestivkex. Dels så tycker jag att det är rätt bra att använda saker som redan finns klara. I bageriet så brukar jag ta hand om kaffebröd, alltså skorpor eller bullar som är över, så torkar man dem. Och så använder jag dem i pajer som istället för mjöl, så att det suger upp den här vätskan som kan rinna ut, så att inte kakorna blir så sunkiga. Och så tillför man lite smak också. Så där. Och så snålar man inte, utan man öser på. Det här strösslet som man får över, lägg det i en plastpåse och så fryser du. Det går jättebra att använda vid senare tillfälle. Så, nu får jag stå lite längre i ugnen och smälta till och få riktigt bra färg. ...200 grader ungefär. Jag går in i... När äppelkakan går in så
får den gå in i ugnen på 230 grader för att jag har en smördeg runt omkring så att den behöver den här extra värmen i början så att den sätter sig. Så, ny bunke. Nu börjar vi om. Ska vi ha digestivkex ska vi ha. Det behöver jag inte ha förresten. Tar jag 4-5 stycken. Där kan man lite se, beror på lite vad man har för äpplen. Vet man att äpplena släpper mycket vätska då kan man skicka ner lite mer. Och eftersom det redan är havregryn i de här så ska jag tillföra ännu mer havregryn. Dels så suger de upp och sen gillar jag havregrynsmaken. Där kan man faktiskt välja om man som jag tycker om havregryn så kan man faktiskt rosta dem här i ugnen så blir det en liten bränd smak på den. Vilket är väldigt trevligt. Sådär. Det ska vara lite mer kryddsocker här också. Sådär, det var nästan precis vad jag behövde. Så får det stå. Då ska jag börja kavla ut min lilla smördeg. Och jag i det här fallet när jag ska ha hög så använder jag en springform. Smördegen är ju smör i så den behöver man inte smörja formen på. Om man inte är teflonbehandlad då kan det vara värt att göra det och hälla lite socker i så får man en karamelliserad yta på den. Så färdigköpt smördeg. Hur bra som helst. Tar jag 4 stycken så gör jag en större deg av den. Så lappar man bara över trycket till. Så tar vi nästa, drar vi ut den lite. Sådär. Och hej. Här står jag och håller på med min äppelpaj. Och till en äppelpaj måste man ju ha en sås. Och därför har jag bjudit in Kråka. Välkommen. Tack ska du ha, Johan. Du ska få göra en kanelsås till mig. Wow. Jag sa tidigare att man inte skulle behöva ha kanel till äpplen, men det kan vara ett kul med en sås istället för vanilj. Ja, och det är jättegott med kanel i sås. Du ska få börja med det på en gång, ska jag prata lite om pajen. Skönt att vara här som gäst. Det är skönt, eller hur? Slipper ta ansvar. Ja, det är jättehärligt. Ja, alltså, vet du hur du ska göra den såsen, eller? Ja, men jag har sett det. Bra, då får du köra på. Jag har så gjort en äppelpaj som jag ska göra om nu för att den står redan i ugnen. Så att jag har köpt smördeg, 3 plattor, eller 4 plattor, och så slagit ihop den här. Och så ska jag kavla ut den så den blir lite tunnare. Jag vet att du är en av landets äldsta fruktodlingar, stämmer det? Det stämmer. Jag vet, säger jag då. Men då hade jag rätt alltså. Ja, det stämmer. Det var min morfars far som startade fruktodling på Tomarp 1860 redan. Okej. Och det var en 28 år innan de kom igång i övriga landet. Så att det är väldigt kul för han var duktig på föra dagbok. Så att alla mina träd, jag vet när de är planterade och har kunnat följa alla problem som man har haft med dem genom tiderna. Häftigt. Ja, det är skojigt för det finns många gamla sorter kvar där. Och egentligen, trots att jag har skrivit en äppelbok så kan jag inte särskilt mycket om äpplen. Men jag tycker att det är så himla viktigt att vi verkligen månar om att de fruktodlare vi faktiskt har, de modiga få som är kvar, att uppskatta och förstå att lära oss om sorter och vad de är bra för. Ja. Och du, till exempel när du väljer din äppelkaka här, då har väl du liksom en speciellt sorts äpple som du vill använda till det? Eller? Ja, jag gillar faktiskt inte för mosiga äpplen. Jag delar upp dem i fasta eller mosiga och syrliga. Uh-huh. En del vill ha dem väldigt mosiga, men jag gillar när de håller ihop ganska bra. Sen kan man faktiskt blanda upp det så man får det här lilla mosiga. Och det beror lite på, som i det här fallet så ska den här gå väldigt länge i ugnen, så att därför vill jag att de håller sin form. Uh-huh. Något sån här. Nu kanske jag säger tvärt emot vad du tänkte jag skulle säga. Nej, men som man säger annars så är ju liksom
det vanliga sådär som man brukar säga på augusti när transparangerna kommer, så brukar man ju säga att det är jättebra ja. Till äppelkaka, men det är ju väldigt vattnigt. Precis. Så jag tycker det är bättre till... Du, ska, kanel, ska jag ta? Du får ta, ska jag hjälpa. Men liksom hur många löpmeter ska du ha? En halv, bra kanelsmak. Nu lägger jag smördegen så här, för det är ju så, när man kavlar ut smördegen så blir det spänning i och den har förmåga att dra ihop sig. Så den får ligga så här lite och slappna av. Under tiden ska jag skala lite äpplen. Det kan jag ju hjälpa dig med. Ja, det låter bra. Nu får du säga hur länge du vill att jag ska ha det här på. Jag behöver ett tiotal äpplen så där, så du får väl några stycken. Vi delar upp det lite då. Och precis som du sa så är ju en del väldigt vattniga. Nu är inte de här så farliga, men jag, eftersom de ska gå väldigt länge i ugnen, den går i över en timme i ugnen, så att det betyder att den släpper ifrån sig vätska. Så att jag har blandat i digestivekex. Ja, det och doftar så... ju enormt gott. Vad är det du har haft i där? Jag har gjort ett eget kryddsocker. Och det är stjärnanis, kardemumma och fänkål. Så att det blir lite lakrits smak på. Och så kör man det med råsocker, mixar ner det så blir som nästan som åt florsockerhållet då. Men jag har inte siktat det, utan jag låter behålla lite små bitar av kryddorna så man känner lite när man tuggar på det. Så du, egentligen skulle man kunna ta det där sockret till och slänga på en, ovanpå en crème brûlée? Absolut, precis. Du kan göra precis vad du vill med det. Det funkar i drinkar och ja, varm äppelmust och lite kryddsocker i. Funkar ju ytterligt, va? Det är ju roligt. Vore schysst. Ja, och sen så har jag ner havregryn, så att havregryn och digestivkex, det suger åt den här vätskan så att den inte blir blöt rakt igenom. Ja, något som ett smarrigt recept. Du har redan en på gång i ugnen. Ja, den behöver stå ganska länge. Så att, den har fått gå in och sen har gjort en Och så en börjar mördel. Du från grunden igen här. Ja, precis. Okej, okay, då så att, jag begripa. Och sen har jag gjort en mördeg som jag också är kryddsocker i. Som jag inte har kört ihop, utan den ser ut som... Ja, den är halv. Det ser ut som en taskedeg här. Ja, det var bara... Och den lägger jag ovanpå, så det blir en slags strösseldeg. Ojämnt, knäckigt och smörigt då. Precis. Och så får man också... Det finns en ytterligare sak som är bra när man inte får ihop det. Det är att smöret lägger sig som klumpar så att det sjunker ner ordentligt i den här äppelpajen. Så att det kokar upp ordentligt. Så där ska jag ta min lilla smördeg. Hur många sådana här vill ha? Ja, du kan få dra ett till eller sådär. Några stycken. Det går i ganska mycket sån här form. Nu kan man också välja att antingen så har man kvar kanten som hänger över här och skär av den när den är varm. Så då får man liksom en hög kant av smördeg. Gör man inte det utan skär på en gång, då kommer den sjunka ner lite, vilket inte gör så något. Men då får man en liten vågig kant. Så det är lite valfritt. Vad brukar du annars göra med äpplen? Vad är favoriten liksom? Du måste ha en hel del äpplen. Eftersom jag får så himla mycket äpplen, så när gästerna och korna och hästarna och fåren och alla har fått sina, då brukar vi göra väldigt mycket chutney. Mm. Det tycker jag är gott till ostar och allt möjligt. Grytor och sånt. Det håller sig bra och sen så säljer vi det. Och sen så gör jag mycket curd. Jag tar som en lemon curd och så blandar i ett kryddat äppelmos. Och det tycker jag är användbart, skojig present. Och sen så lämnar vi naturligtvis en del till musteriet. Men det sista musteriet som fanns här alldeles i närheten av mig, till min förvåning när jag kom och skulle sätta igång i min marmeladfabrik, då hade hela skiten brunnit ner. Får man starta ett musteri? Ja, det var liksom inte väntat. Men hur som helst. Det finns, man kan ju göra så otroligt mycket. Jag tycker äpplen passar till det mesta mat. Ja. Typer. Så att det är underskattat. Men, och det är ju... Jag menar, i Frankrike så vet ju var och varannan människa om vilka äppelsorter som passar till anka eller gås. Ja, eller så. Det, jag tycker att vi ska bli lite bättre på att förstå att det är precis som med potatis eller vad som helst bra för olika grejer. Ja. Vet du, jag ska ta dina äpplen. Ska du få skira 5 gulor? Okay. Jag höll på att glömma bort det. Vi behöver lite... Den här såsen som du ska få göra, det, eller håller på med, det är egentligen som en vaniljsås. Oh. Så att det är mjölk, det är lite socker. Socker lägger jag i från början för att det finns en risk att mjölken sätts i botten. Med socker så tar man bort den risken. Aha. Så därför kokar jag alltid vaniljsås eller kräm med socker i från början. Vad bra tips. Och så ska vi ha lite gul i så att det sätter sig. Äpplen vill jag ha jättestora bitar här nu. Jaha.
Så att det är perfekt det du gjorde nyss. Det var exakt det. Ja. Vilken balja. Den får lite större, va? Det är perfekt. Och den här kanelsåsen... Vill jag ska slänga vad heter de? Äggvitan vill jag att du spar, för den fryser vi in. Så kan vi köra maräng på den någon dag. Gott. Kanelstängerna, den här får ju bara koka upp och sen får den stå och dra så att den drar ut riktigt bra med smak. Och kanelstängerna sköljer man av, sen torkar man och spar dem, för det ligger jättemycket smak kvar i den. Ska jag ha mer socker i det här då? Så tar du lite, typ en halv deciliter då. Okej. Okay. Det är mest för att, och så vispar man det bara lite lätt. Rör ihop det liksom? Ja, precis. Så där, nu får jag stå lite tills du är klar. Och svalna lite så det inte blir äggstamning. Det så får du svalna så att inte gulorna sätter så blir alldeles klumpiga. Och sen så får vi ut lite mer kanelsmak. Tre. Och jag kör ner mina äpplen här rätt ner i den här havregryns och blandningen med havregryn, kryddsocker och digestivkex. Men har man inte digestivkex så kör ner skorpor brukar jag. Det är jättebra. Pepparkakor då? Förlåt? Pepparkakor. Jättebra. Man ju kunna ha. Funkar också hur bra som helst. Digestivkex är rysligt gott annars. Bakar du det också? Ja, visst. Jag bakar allt. Du bakar allt. Det är en baddare på att baka. Det är livsfarligt att gå till ditt ställe. Det är perfekt att gå dit och köpa jag gör och det, äta. Jag gör det jämt och jag liksom tycker att man ska köpa en bulle sen så kommer man hem med in i helsikes mycket bröd. För man kan helt enkelt inte motstå. Det är... ja, men jag säger precis som du. Köp svenska äpplen eller köp svensk bröd. Men det här med äpplen, jag vet att du är lite grinig på de här utländska äpplen. Vi pratar om skal framförallt. Ja, men alltså, jag är inte grinig på utländska äpplen. Jag tycker att det är väl okej med utländska äpplen. Men för 17, vi kan väl använda våra egna först. Ja, men var ärlig. Och dessutom så tycker jag alltså Granny Smith, hur kul är det när det liksom bara... Jag tycker det smakar ingenting. Och så tjockt, äckligt skal. Ska jag göra så här? Ska jag... Ja, du tar en visp bara, så vispar du ihop det där lite. Det har jag ju gjort. Ja, men då så häller du ner lite här i. Ja, står ju andra tankar. Vad vill du göra? Häller ner någon deciliter, bara hälla ner lite på måfå. Ska jag hälla mjölken i äggen eller äggen i mjölken? Mjölken i äggen, blanda upp lite och sen tillbaks med det. Och så skjuter man upp det lite, då stelnar äggen. Och varför jag inte skickar om det här koagulerar nu, då är det ditt fel. Nej, men det gör inte nu. Häll i lite, precis. För hade du hällt i allt på en gång, då blir det så varmt på en gång. Okej. Okay. Sådär, och min paj... Den låter jag vara sådär, så att kanterna ligger. Sen skär jag den efteråt. Då. Och så bara fyller du. Ja, sen fyller vi den. Så blandar upp det här så här. Hörru, kan jag damma på här nu? Nu kan du hålla på, så värmer vi på den där igen. Det här är säkert. Det är jättesäkert. Okej. Okay. Och så när man värmer nu så får man röra hela tiden. Så det inte fastnar eller koagulerar eller varför? Det är ingen fara. Det är lugnt. Inga problem. Sådär, ner med allting. Nu kan det här se väldigt torrt ut. Gud, vilken tung kastrull. Oh, wow, ja, det där är ju fint. Men eftersom den ska gå över en timme nästan så kommer det här bli jättebra tillsammans. Ska det vara svag värme på det här nu? Ja, du bara skjuter upp den så att den äggulorna koagulerar ju vid ungefär 80-85 grader. Så att, det är därför vi ska skjuta upp den igen. Sådär. Jag har använt en springform här för att det är så mycket enklare att ta bort den. Jaha. Och jag vet inte varför det heter springform, men det kan ju ha med att man måste springa för man tryckte i sig en sån här kaka. Jag vet inte, men det kan ju finnas det. Ja. Eller? Har du något förslag? Ja, vi kanske hade en springs open, inte vet jag. Kan vara. Jag bara sådär. Gissar. Men det låter lite logiskt tycker jag. Hörru. Jättebra. Ännu mer? Nej, det här ser bra ut. Är du verkligen säker? Och när man ändå bakar sådana här så kan man faktiskt baka flera stycken. Men du tjocknar den här sen? Eller ska nej, men det ska vara sås. När det blir lite kallt sen så tjocknar. Vill man att det ska bli lite tjockare, då kan man faktiskt dunka i lite smör. Jaha, vad blir det då då? Alltså, det tjocknar av smöret? Ja. Så du, jag vill bara tacka för att du ville komma hit och göra min sås. Så att vi ska äta nu. Oj, vilken paj. Alltså, det är helt fantastiskt. Lukta lite på den. Men bara lite. Jag vill smaka, jag vill inte bara stå och lukta. Det är fin. Vi ser. Så att jag vält den här. Nej, gör inte det. Åh gud, vilken paj. Det var bra, va? Mm. Hej då!
få ut en bit.